ångest. Fuck. Fuck me. Hallå eller hjärtligt välkomna till en video. Den här videon kommer vara den sjukaste videon alltså. Idag har vi content. Vi har ett Middle Prime Icon Pack som vi gjorde på stream. Vi har att vi packar en Team of the Year, kommer till 7. Ni får kika hela videon helt enkelt om inte ni var på Twitch och kolla givetvis. Och om ni inte var på Twitch, vad fan håller ni på med? Gå in och följ, den finns i beskrivningen. Så, vi går in i videon och kollar helt enkelt vad vi packar, vilken icon får vi. Och vilken Team of the Year får vi helt enkelt. Let's go! De är ute, försvararna. Här har en massa Premier League-spelare skit. Här har försvarare. Vi tar de 81-plussarna först. Där vi anfaller, det ska vi inte ha. Vi ska försvara. Vi vill ha Team of the Years, man. Team of the Years. Det är det enda vi vill ha. Kom igen nu. Det är i alla fall board. Alltså allting som hjälper oss med iconen som ser är bra. För övrigt, robbed. Han borde haft en Team of the Year. Fucking hell, man. Robbed. Han skulle varit istället för Jorginho. Allvarligt talat. Fembackslinje. Försvara. Vi har massa försvararpaket. Vamos! Vamos! Hoppas allting är dunder med er. Här får vi i alla fall en walkout. Det är inte dumt än. Varann eller? Den är inte den där. För att vi får en flashbacks. Aj. Vi får en walkout i alla fall. Den är inte dum där. Vi ska inte klaga på sådana. Ändå. Man ska inte klaga när man får det va? Vi får Fontes i alla fall. Den är inte den där. Jesus. Där får vi ingen fodder. RIP. RIP. Och så vidare. Jag tror att störst chans att backa en team mot er är banne med försvar alltså. Jag tror verkligen det. Det är där jag tror man har sin chans om vi säger så. We move. Come on. Boards. Dansk. Och Schmeichel, otrolig spelare, helt enkelt. Försvarare. Come on. Ge oss något kul, EA. Vi behöver det här. Vi behöver en Team of the Year i vårt liv. Också för en YouTube-video, men vi behöver en Team of the Year i vårt liv. Försvarare. Fortsätt med försvararna. Snälla blå. Är Rydiger igen? Nej. Ginta. Fina Ginta. Bamu. Snälla ge mig bra. Fodder eller Team of the Year, tack. Okej, 84. Det höjer tyvärr inte för SBC:n. Om nu ska vara sådana. Vad är det här? Tre försvar, okej. De är ändå lite gosigare. De är lite gosigare de paketen. Kom igen då. Please God, give me something. Matti. Det är en sneaky liten Matti. It's a disgrace. Ingen fodder. Fodder eller Team of the Year, kom igen nu. Har ni packat någonting de senaste dagarna? Känns som att alla har packat något görs utan jag. Tror.
Ja, det är inte det sämsta i alla fall. Om du ska vara så. 84 rate är ändå okej. Men det är inte de här, det är inte de packs som vi hoppas på att göra. Plus de är rätt elisiga alltså. Kom igen då. Ge mig team 8. Yeah. Svår ska det vara. De varierar ju sig i alla fall med boardsen. Jag har inte fått någon dubblett hittills, det är i alla fall trevligt. Det är riktigt trevligt. Okej, nu har vi inga mer sådana. Försvara 81+. Tjena brodan, välkommen! Kom igen bror då. Allvarligt talat. Come on! EA, det här vill jag säga till er. EA Sports. Hi, hello. Congratulations first of all. Thank you. Exakt. Exakt. Charlotte åt det. Kom igen nu då. Allvarligt ålad. Kom igen nu, ge oss lite mumsigt. Nej, jag kommer också göra den då. Jag kommer också göra den. Det är lite det jag craftar med de här paketen också. Man kommer ihåg när han var bra. Shit vad bra han var ett tag. Stort grattis Hugo. Den är drömden. Sola är väl okej. Okay. Det är inte det sämsta du kan få, men absolut inte det man vill ha. Okej, okay, vi har 3 såna här. Här måste vi få något bra. Ge oss något bra nu, Jay. Kom igen nu. Kom igen nu, Jay. Jag orkar inte med er annars. Allvarligt talat, ge oss något kul nu. Det är i alla fall walkout. Okej, okay, sämsta möjliga walkout. Tjena Lero, välkommen. 3 målvakter, allvarligt talat. It's a disgrace. It's a disgrace, man. 2 sådana försvarare till. Kom igen. Come on then. Come on then. Så är det inte ens walkout. Det är inte ens en walkout. Det är inte ens en walkout. Okej, då måste jag göra SPC också för jag vill inte hålla på att discarda sådana här. Medelikon eller förstklassikon. Jag öppnar den nu. Jag stänger skärmen där. Jag ser inte vem det är. Jag hoppas att han kommer ut nu. Jag hoppas verkligen. Hoppas verkligen. Det var något fint här nu. Det är det enda vi hoppas på. Hakimi, det kommer inte vara Hakimi. Vi gör så. Nu hoppas jag att han är i klubben. Hoppas att han är i klubben nu. Det här är middle or prime icon vi har. Så, nu kör vi. We move. Kom igen. Vi hoppas på det bästa här nu. Jag hoppas att det är framför där. Det är bra. Han är inte där. Han är inte där. Det är lugnt. Det är lugnt. We're good. Då ska vi se. Nu ska vi då fixa med rouletten, givetvis. Och min skärm, då är det. Där kommer skärmen. Gött det. Littmannen tror du alltså. Jesus. What's going on? Just övergångar, sen transferlistan. Och så ska vi sätta spel på transferlistan. Och då ska vi ha icons. Icons. Där. Och så kör vi. Vad är det vi ska köra? Vi länder såklart. Okej, okay, vi börjar bakifrån den då. Här har vi Tyskland tar vi sen. Ungern. Ungern har det var fint. Ungern har fint. Ingen från Ungern. Kom nu. Kom nu. Zimbabwe Wales hade inte varit kul alls. Tack. Ingen från Wales. Och då är det inte mer här. Säg till i chatten direkt om jag missar någon. Tjena YouTube. Check igen, just det. Jesus.
Ah, thank God. Thank God. Na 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 na. Okej, okay. Det var inte där. På S då? På S då har vi... Vi har ju Sverige givetvis, Skottland. Det här var decent ändå, det här var decent. Det är ingen från Skottland, god damn. Vi har Spanien som vi tar sen. Sverige hade inte varit kul. Bra, tack och lov. Serbien, just det, Serbien. Nej. Sen har vi ingen med här. Sydkorea har vi ingen. Syrien har vi ingen. Som sagt, påminn mig jättegärna för jag är skit på länder alltså. Så påminn mig. Portugal tar vi sen. Rumänien, vi vill inte ha Hadji. Inte, tack och lov för det. Han är inne på Brasilien alltså. Vi ska slå åka, vi ska slå åka. Den är viktig ändå. Säg vad han får, vi ska slå han. Vi ska slå han. R9 Prime, det hade varit något. Här har vi ingen mer. Vi går vidare. We move. Marocko har vi ingen. Mexiko. Det vill jag inte ha. Tack. Det är mycket möjligt. Absolut mycket möjligt. Men jag gjorde inte det. Jag tog Skottland. Nederländerna har vi där. Nigeria. Nej. Tack. En bäst hade inte varit dum. Om du ska vara sån. Bäst. Nej. Jag har ett par låna-icons också. Så man kan få hjärta till halsgruppen också. Glöm inte det. Norge. Nej. Ukraina. Just det, tack. Men jag är helt lost, jag funderar på vilka icons det finns än. Man är så här. Man blir så här helt, det är helt blackout alltså. Irland. Tack för det. Tack så mycket Alexander för din follow. Italien tar vi sen. Oh, inte Nakata, inte Nakata, inte Nakata. Nej, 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 ja. Yes. Get in lads. Kamerun. Nu kommer det i så fall David. Nu kommer det i så fall David. Kommer det i så fall. Vi har den ett år. Hjärtfalskor på den här med. Det är inte den. Den har vi den. Ja du, man blir helt så här rivet alltså när man kör den. Kroatien. Ja, jag har ju mid och så alltså jag har rätt mycket icons ändå, det är det. Luxemburg är inte bra. Danmark, nej, vi vill inte ha Danmark. Fucking hell man. Elfenbenskusten, jag kan tänka mig Drogba Prime faktiskt. Nej. Okej. Okay. England tar vi strax. Ghana kan vi ta. Drogba hade varit fin alltså. Vi får se lite hur vi gör sen med topp 9. Det finns några länder jag bara vill bli av med. Faktiskt. Finland är inte. Alltså, säg vad man får. C, har vi någon på C? Det har vi inte va? B. Belgien har ingen. Brasilien har vi. Bulgarien, den har inte varit helt dum. Nej, jag tog Ghana förut. Men vi kan ta Ghana igen för säkerhets skull. Jag tog Ghana. Ja. I did.
Barbados, nej. Okej, okay. Här finns det väl ingen, va? Ja, det är alltid så. Det känns som man kan missa, alltså. Fina, fina krabben. Topp 9 nu, kom igen nu. Jag vill bara damma av England, jag vill inte ha England, alltså. Jag vill inte ha England. Okej, okay, England har klarat. Jag vill fan inte ha Spanien heller, alltså. Jag vill inte ha Spanien heller. Snälla ge Casillas. Alltså, det är ett användbart kort, för jag kommer använda honom. To be fair, det är ett användbart kort. Så sett, den är fair. Kan vi få den här, snälla? Snälla, kan vi få en team of the year? Det är det här paketet som är störst chans att få team of the year, tror jag. Får jag inte något här, blir jag ledsen. Vill ha något i det paket. Jag vill ha något i det paket. Kom igen nu, snälla. Mitt liv, ge mig något kul. Ge mig något kul. Please, God, God, ångest. Fuck. Fuck me. Get in, lads! Vamos! Jag är helt svettig, alltså. Big dog! Big dog! Big dog! Come on, big dog! Ruben Diaz, come on! Fucking hell, man! Om någon kan klippa, klipp det, faller. Klipp det! Come on! Sheesh! Oh, bow! Klipp det, David, om du kan, alltså. Sheesh! Jag är helt färdig. Goddamn, så vi får se vad som är bakom nu. Ja, jag skit fullständigt om det är hummels, alltså. Ah, bo! Det var 85 plus gånger 3. Alltså tre spelare i ett 85 plus paket. Vi har Ruben Diaz. Alltså titta det här kortet. Vi måste ändra counten också. Otroligt. Ruben Diaz. Så ska det se ut. Vamos. Alltså vilket jävla kort. Vamos! Vi fick alltså Ruben Diaz, helt sjukt kort, och vi fick även Casillas som också är en small dub som vi kom överens om på stream sen. Han är värd mer än packet i alla fall. Och så vi ska inte klaga, vi kan använda Casillas. Ruben Diaz går givetvis rätt in i laget. Och Team of the Year veckan går vidare. Om inte redan följer med Twitch, jag är live hela veckan. Kommer framförallt vara live i helgen. Det vill ni inte missa, för det kommer vara massa sjuk, kommer massa packs och så vidare. Så gå in och följ med där. Om inte redan gör det, likea denna video, prenumerera om du är ny och så vidare. Så ses vi i nästa video eller stream. Ha det gött. Hej.